Bilder på en gravid kvinna som blir förd ut från ett tunnelbanetåg i Stockholm, skapade ju stora rubriker för snart två år sedan. Och med mig idag har jag den ordningsvakt som jobbade i tunnelbanan och konfronterade den här gravida kvinnan. för snart två år sedan. Varmt välkommen till Riks, Mattias Elb. Tack så mycket, tack. Ja, du är aktuell med en bok nu som heter Ordningsvakten minnet av ett mediedrev. Hur kommer det sig att du valde att skriva en bok om den här händelsen? Jag valde att skriva den här boken av den anledningen att hela historien inte riktigt hade publicerats av traditionell media. Vår version, den fattades helt enkelt. Ja, det här fick ju väldigt stor uppståndelse och det kan vara svårt att Eh, ja, förstå hur, hur stort det här blev. Det spreds ju internationellt det här mm. till och med. Och, eh, det var första sida på många stora eh, tidningar som Aftonbladet och så vidare. Mm. Men eh, kan du berätta den här händelsen? Vad hände den här dagen på tunnelbanan? Beskriv med dina egna ord. Eh, kortfattat så påträffar vi en eh, kvinna på eh, tunnelbanetåg som inte har biljett eh, på sig helt enkelt. Hon har inget giltigt färdmedel. Den här kvinnan ska avvisas men hon är inte riktigt medgörlig med det utan hon väljer istället att begå ett våldsamt motstånd när hon ska avvisas från det här tåget. och Det gör att vi helt enkelt får arbeta väldigt mycket med henne. Så vi, vi för, när vi kommer fram till stationen Hötorget då så väljer vi att föra ut henne ur tåget, eller vi får ut henne ur tåget då. och då är det massor från allmänheten som både lägger sig i och skriker och filmar och dylikt. Och det är mm. de filmerna då som har spridits på sociala medier. Men när du skulle kolla att hon hade en giltig biljett så, så slängde hon ditt, ja, din lapp på golvet. Vad var mm. det hon slängde? Det stämmer, det var biljettkontrollanten som kontrollerade om den här kvinnan hade ett giltigt färdbevis och det hade hon tyvärr inte. och Då är det en, en tilläggsavgift som utfärdas och den här tilläggsavgiften är även en biljett också. och Den här biljetten då vill hon inte ta emot utan hon tog den och nonchalant kastade den här tilläggsavgiften på golvet. Då. och Kontrollanten tar då upp den här tilläggsavgiften igen och förklarar läget att det här är faktiskt din biljett just nu så den här måste du ha om du ska resa vidare. Men det var ingenting som hon ville ta emot. Så hon kastade ännu en gång nonchalant på golvet. Var det här något som framkom i media? Nej, det var ingenting som framkom överhuvudtaget i media. Ja, din bok är ju egenutgiven och väldigt detaljrik. Det måste ha tagit lite tid att skriva den här boken? Absolut, alltså, det, det har tagit ungefär cirkus ett och ett halvt år att, att jobba med manuset har väl tagit kanske ett år men sen är det mycket utöver manuset som ska fixas. Det ska kontaktas fotograf och eh, omslagsdesigner och dylikt. Så det, det har varit ett hårt arbete. Det har det varit. Ja, och med, de stora mediehusen började ju dreva mot dig, men eh, enligt den här boken då, då skriver du att det var egentligen bara ett mediehus som faktiskt kontaktade dig. Mm, Stämmer det? Precis, och mm. det var Dagens Nyheter som kontaktade mig två gånger faktiskt. Första gången var två veckor efter händelsen och vid det tillfället så kanske det inte är läge att prata med media eftersom att utredningen pågick. Sen så kontaktade Dagens Nyheter mig igen cirkus två månader efter ingripandet. Men då handlade det inte riktigt om att man ville veta vad som hände på Hötorget utan snarare att man ville sätta dit mig för olika kommentarer då som var skrivna på Flashback. Och i media stod det att du hade blivit avstängd innan du visste något om, mm. om det från ditt jobb alltså? Och, och det stämmer inte mm. helt enkelt. Alltså, avstängda var vi aldrig utan vi var tagna ur tjänst. Eh, och det är två vitt skilda saker att vara avstängd kontra tagen ur tjänst. Eh, avstängd är någonting som polisen väljer att göra om man nu har begått ett brott och man utreds för det. Eh, då kommer polisen in och tar ett mm. förordnande från ordningsvakten då, och då får du för tillfället inte jobba som ordningsvakt. Och vilka var det som skrev så här? Det, det var så gott som alla medier som skrev om det, att man var avstängd. Men fick du något stöd från kollegor eller chefer eller facket? Det enkla svaret är nej. Det är klart att min arbetsgivare hörde inte av sig så speciellt mycket under den här processen när drevet var igång men även efter när drevet hade svalnat av lite för då hamnade man lite i en ovisshet. Man vet inte när man får komma tillbaka till jobbet eller eh, vad som händer med utredningen. Så här var det väldigt tyst ifrån arbetsgivaren och då ja, under den här processen då så var jag hemma eh, och gjorde ingenting men jag fick ändå lön. Mm. Um, och vad menade den här processen ut i och hur slutade den här utredningen? Eh, den här utredningen då den här kvinnan då blev ju gripen för våldsamt motstånd men även hon hade gjort en motanmälan mot oss och alla de här utredningarna lades sedan ner två månader efter ingripandet. Vilket för övrigt är en ganska snabb process för normalt sett så brukar man inte utreda saker och sen lägga ner inom två månader. Det är en väldigt snabb process helt enkelt som polisen har gjort här. Du blev ju uthängd och du fick ju massa skällsord, du blev ju kallad rasist och allt möjligt. Men mm. hur var det att bli uthängd på det viset? Det är absolut ingenting man är van vid, det är, det är ingenting man tycker om. Men samtidigt så var det ju ingen riktigt som visste vem jag faktiskt var. Media hade ju inte till exempel skrivit ut mitt namn. Men, men, fanns det, det bilder på dig? då? Ja, det fanns bilder på mig. Jag vet om att, det, att man blev uthängd i olika vänstergrupper av olika slag. Men jag var aldrig riktigt orolig över det därför att de här som hänger i de här vänstergrupperna, för att de ska kunna göra någonting så måste de ju också ta sig ut i samhället och leta upp mig. Och där kände jag mig ganska bekväm med att det, det kommer de inte göra. Det, det, det är ett ganska långt steg från att sitta på internet och läsa om någonting och sprida hat till att gå ut och faktiskt göra något rent konkret mot en enskild person. TV4 rapporterade ju om detta och var de objektiva tycker du? Nej, det tycker jag absolut inte. TV4 hörde till exempel aldrig av sig till mig eller min dåvarande kollega. Redan dagen efter så väljer man att intervjua den här gravida kvinnan då och hon får lägga fram sin version. Men man ställer inte några motfrågor överhuvudtaget. Till och var hemma. den versionen korrekt? Nej, den stämmer inte. Mm. Den versionen löd ju att hon, hon hade en biljett men hon hade inte lyckats få upp den här biljetten i tid innan vi då skulle ha varit fram och avvisat henne från tåget. Men det stämmer inte. Och det köpte de med hull och hår? Absolut, det gjorde de. Men vad är det du vill bidra med till med den här boken? Jag vill absolut bidra till en större kunskap, både när det kommer till ordningsvakter men även till poliser också att man borde veta om vad ett ingripande kan resultera i. Ibland kan jag tycka att nya ordningsvakter kanske är väldigt naiva och tror att sånt här aldrig skulle kunna hända en själv. Att man skulle kunna bli uthängd i massmedia och så vidare men uppenbarligen så kan det hända alla ordningsvakter eller poliser där ute. Ändrar du något idag om du ser tillbaka på den här händelsen? Hade jag hamnat i samma situation idag så hade jag troligtvis blundat och gått därifrån. Jag tycker inte att det är värt att gå in i den konflikten och bli uthängd i massmedia och förlora jobbet eller någonting sånt där. Om du främst skulle vilja rikta kritik mot någon eller något, var skulle du rikta den då? Det är ju främst mot media därför att man ljuger sina konsumenter rakt upp i ansiktet helt enkelt när man förmedlar nyheter. Har man redan en förutfattad bild alltså, menar du? Absolut, det har man. Mm. Men för tittarnas del då? Du kan ju hålla upp din bok där och var går det att få tag på den här? Var kan man köpa den? Man kan köpa den just nu på Bokus och den kostar 189 kronor. Och ja, den finns på Bokus att köpa. Spännande Mattias Elb och tack så jättemycket för att du kom hit och tack, själv. tack för att ni tittade på Riks